Sjåsa lite i toppkja Sorengon etter at høyre i første omfære vunnia UIF vi ståra. Og fellagslige legges i øsne framom av utevødle mot i oppflytarnon ur 0-6 Vestor. Nøyja minutter spalter av Dunga Sante, gestner av hotna i Vinstro, og inn i brosteinon kan Paul Ingason som er gjør spalti i vergjene, og tarna ur skallabøtten i nete. 8-0. Jeg står eilig frøyre i felten her. Tar däcka inte kärle gott upp och allt som kommer mitt för det och till bärsäde hötte jag han så. Lödösötene är Jon Krosla Poulsen när vi är dödja att han vinner bulten av Mion Vötle. Drever fram mot Brosteinon, smäckar till, men Ivan Stojkovic är i fotlar långt och bjärkar. Hoas 0-6 Vester hever lojkliga Ivan största parten av destinon så gångt är strillt i att komma till där Hallstor och Malmö-lagarnar. Stått fyrir halvleik kom at hår til tvergåar stovur. Fyrst bjargar Marius Benson röntinne fra Janus Samuelsen. Og så gjerne fyrst gåte fra Thor Ingar Axelsen fram vid Toma Malnon. Blivet kanskje gongar et ørlig færlig til sista parstun. Men og spela godt. Men, og mentla at det er sista. Men og hutt nega møllegar til å skåra og takk ikke av. Ikke for at fyrir skyver halvtid at Sorengan hutt i ett hjurna tar skåra på. Och rest av varje där, säger hon här. Och i sötna halvlejtje hälter 0-6 Vester fram via Trusta för att få utgörande målet. Men halvt vantar mycket vid att ta omkantöj. Soringarna standar väl i värjeparten och när det gäller röntgen från Sören Nilsen som Marius Bjarkar kommer 0-6 Vester inte. Soringar vinner 8-0 och vid 2-mån Sikron och 2-mån Diston lägger tar nu ansamhattlare 8 och i FO-döldene. Öyla väl nog tror jag inte att komma gott ut för alla inte och jag har inte nog bollt om en kämpa på ett kjort mål så hade jag bra att kontrolla stövn i alla vi en djögn och tar press och jag ändå men här tar jag inte skuld på mål som man inte snäggar stor en chans så halda dem för chansen det är öyla gott Soringan har det här, jag visste gå han vilja och tar det ganska Ta kom ett ens steg men finns ju tror jag och sen det vi ung och satsa på kämpa och kämpa och kämpa till det ena så som normalt kommer att ja men det ska nog komma.